Hej, vänta, oj. Va? Är den på? Ja. Hejsan allihopa, idag så ska vi tre jogga till Anderstorp och jag har med mig Johanna. Och Alicia. För de var ju så omtyckta, så ja, nu ska vi springa. Hur har det gått? Jättebra. Vi har sprungit till Anderstorp och Johanna är längst bort. Ja, Johanna hade så mod att sätta sig i pannan och jag vet inte om hon har lyckats, men ja. Men vi är i alla fall jättetrötta, men vi ska nog springa till, men vi hörs. Jättekul och ja. Vi sprang lite längre än vad vi hade typ tänkt. Typ 2 kilometer. Och sen så har vi stretch också till, ja, det var typ så här sounds of, det var något så här lugn. Typ så här. Ja, och så hade vi lugnande musik av havet. Det var precis det vi sa. Men tack för allt och att du hängde med oss, men det var inte så långt, men vi ses. Hej då!